värmekapacitet och inre energi. Och här ska vi börja lära oss, vad är egentligen energi? Vi går tillbaka ända tillbaka till 1840-talet. Så vad är tillstånd och vad är jämvikt? Från kapitel 1.6, att termisk jämvikt betyder att en viss temperatur har ställt in sig i vårt system. Tillståndspostulatet säger att vi måste ha två egenskaper för att specificera jämviktstillståndet, till exempel V och T. Och en process är nu att om vi till exempel har en rigid behållare som håller konstant volym, då kan ju trycket och temperaturen ändra sig. Och för varje värde på tryck och temperatur har vi specificerat tillståndet, och det ändrar sig då ut efter en processväg i PT-diagrammet. Med konstant volym, trots att det är det vi gör med koka vatten, har vi konstant volym med locket på. Så många processer så är det konstant tryck som är mer relevant. Det kan vara till exempel atmosfärstryck, att om systemet är öppet i atmosfären så kommer det att hållas vid mer och mindre konstant tryck. Vi ritar ofta det som att vi har en pistong med en massa som ligger på, och det här alltså utgör ett konstant tryck på systemet. Och då kan vi istället specificera systemets tillstånd med temperatur och volym. Och volymen kan ju då ändras om den här pistongen rör på sig. Enligt allmänna gaslagen, så för en idealgas som bara gäller vid låg densitet hos gasen, så har vi det här förhållandet mellan de här storheterna. Det vill säga, har vi konstant tryck och så ändrar vi T och V. Vi är linjärt beroende på T om det här gäller. Men det är inte alltid sant, som du ser om du tittar i tabellerna. Vi ska prata mer om det sen. Vi kan också specificera andra egenskaper som entalpin eller inre energin. Jag tror många har inte förstått än vad de här symbolerna är, U och H. Ja, förstår du U så förstår du H, för det här är ganska klart vad det är, tryck gånger volym. Men vad är egentligen inre energi? En isoterm process så betyder det att behållaren vi har får leda värme. Vi har inte värmeisolerat den. Om vi låter den komma till termisk jämvikt med omgivningen, då kan vi ha en process som rör sig ut i processdiagrammet med konstant temperatur. Andra processer som polytrop är en parametrisering av olika processer, till exempel konstant entropi, som vi kommer att återkomma till. Och det spännande nu är att James Joule var en av de som införde det moderna energikonceptet på 1800-talet. Och frågan han ställde var: den här inre energin som vi kan hitta i tabellen, i tabellvärlden, är det verkligen en egenskap? Beror den på bara tryck och temperatur och något annat, eller beror den på bara temperatur? Det jag gjorde var att ta en behållare med luft, pumpa ut luft ur den ena delen och ha ett valv här man kan vrida upp. Lägg det i ett vattenbad så du kan kolla temperaturen på det här systemet. Vi betraktar alltså luften som systemet och vattnet i omgivningen, och hela det kan vi mäta temperaturen på. Man öppnar det här reglaget så vi har luft i hela behållaren, och det blir lägre tryck då när vi ökar den tillgängliga volymen. Det intressanta är, ändras nu värdet på termometern? Och svaret för honom var nej. Så man kan då tolka det som att inre energin U beror tydligen inte på tryck. Därför att det här systemet har någon energi som är associerad med att till exempel att partiklarna i gasen studsar omkring här. Eftersom trycket ändrades, men temperaturen inte ändrades, så verkar det som att för en viss temperatur har vi en given inre energi som är oberoende av vad trycket är. Tydligen så är derivaten av U med avseende på P verkar vara noll. Det här är uppenbart i vår enkla modell när U bara är en konstant gånger temperaturen. Men det gäller också mer allmänt, till exempel också för diatomära molekyler som man kan börja rotera och så vidare. Det kan vara mer komplicerade effekter, men det här gäller alltid för en idealgas. Och det är alltså kopplingen till Joules experiment. Han såg att vid lågt tryck så var det här ett faktum experimentellt. Ja, men om det är vid högre tryck, som Joules senare gjorde, samma experiment, vi öppnar reglaget, då ändras temperaturen. I det här fallet kanske den går ner. Det vill säga, i verkligheten, när man börjar ta med högt tryck i tabellerna, så ser vi att inre energin verkligen beror på det. Så titta gärna i tabellerna. Se, kan du se att den inre energin U, då är det lilla U per kilo, ändras för olika tryck, vid till exempel temperaturen 400 grader eller någonting. Och det här är mycket att smälta. Jag har kopplat ihop två olika saker. Experimentell studie av vad är inre energi, att man överhuvudtaget kan tillskriva en energi hos en gas utan att man ser några partiklar som studsar omkring eller så. Och det andra är att för en idealgas så kan vi mer eller mindre bevisa att energin, den inre energin, är oberoende av trycket. Och det är det som Joule också testar experimentellt. Men i allmänhet måste vi ange två egenskaper för att se vad inre energin är. Jag antog här att vi får använda P och T som egenskaper. Det funkar ju inte i blandat fas, som jag sagt tidigare, men vi gör det här. Men nu börjar det bli intressant här. Hur mycket energi kostar det att öka temperatur? Det Joule frågade var: hur
mycket mekanisk energi. Till exempel om man lyfter en vikt eller så, eller man låter en vikt falla, kommer att kunna öka temperaturen hos ett visst vattenbad. Eller tvärtom, kan vi få ut energi om vi låter passera en väldigt het gas genom en turbin, kan den turbinen då driva någonting och producera till exempel el. På gymnasiet fick vi lära oss att om jag ville värma en stek med 10 grader så kostar det visst mycket värme på kokplattan och den viss värmekapacitet som är en konstant och hur mycket massa vi har då. Men för oss är problemet att värme Q är inte en tillståndsegenskap, så vi vill inte definiera värmekapacitet även om vi definierar det indirekt på det här, ungefär på det här sättet. Så vi vill egentligen uttrycka det i ändringen hos systemet, till exempel i energin U eller entalpin H, där vi har den här relationen som vanligt. Det vi gör då att för en rigid behållare, som inte alltid är ett praktiskt process men det är ofta lättast att förstå till att börja med, så har vi tydligen en viss inre energi för givet tryck och temperatur så länge vi är i gasform. Då definierar vi värmekapaciteten vid konstant volym som ändringen i lilla U när vi ändrar temperaturen. Den här notationen i flervariabelanalys betyder håll V konstant och deriverar med avseende på T. Så tänk att du har U givet som en funktion, då får du derivera med avseende på T. Har du konstant volym här. På samma sätt har vi konstant tryck, så kan vi definiera derivatan av entalpin med avseende på temperaturen. Det är värmekapaciteten. Så där är våra matematiska definitioner av värmekapacitet. Det betyder inte att processer som inte sker vid konstant volym eller inte sker vid konstant tryck inte har sådana här CV och CP. De går att räkna ut ändå. Och det ska vi återkomma till sen. Men poängen är att jag får uttrycka i vilka variabler jag vill. Vi kommer att se sen vad det finns naturliga variabler för varje storhet. Och vi kommer att se sen vad de är. Så om vi gör en graf av den här värmekapaciteten experimentellt. Den mäts ju då i joule per kelvin. Men också eftersom det är lilla C så är det också per storhet. Då kan det vara per mol eller per kilo. Kom ihåg att för en tumregel att för en idealgas är en mol är en 22-24 liter. Så den här grafen har vi i boken. Vi ser att ädelgasen har alldeles platt värmekapacitet som en funktion av temperaturen. Lite enklare molekyler som luft ökar visst mycket och lite mer komplexa molekyler ökar mer. Men vi ser att det är väldigt stor skala här på x-axeln, så om vi drar ut den lite grann så ser vi att de ändras inte jättemycket. Om vi bara varierar till exempel 100 grader så är det ingen större skillnad på värmekapaciteten här. Så i vissa sammanhang kan man betrakta dem som ungefär konstanta. För att sammanfatta. För ideal gas är U ungefär tryck eller volym oberoende. Det vill säga CV beror bara på temperaturen. Eftersom CV var derivatan av U med avseende på T så beror det bara på temperaturen, så vi bara integrerar över T för att komma till ändringen i inre energi. Men det är bara om värmekapaciteten är ungefär konstant, det är ungefär platt i den här grafen jag just visade. Då får vi tillbaka gymnasieformen, för då är integralen av CV när CV är konstant och får vi flytta ut det. Då blir integralen här bara en temperaturändring. Här är ett annat sätt att förstå lite grann om idealgas. Vi har inte börjat prata så mycket om TS-diagrammen, för vi har inte pratat så mycket om entropi. Men entropi står ju med i den här tabellen, så vi kan lika väl göra diagram på det här sättet. Här är en isobar med konstant atmosfärstryck. Här är en isobar med väldigt högt tryck, 100 bar. Så den här kurvan, om du hittar det här i diagrammet, så ser du att här är en särskild rät linje som börjar rätt i alla fall. Vid 3300 kilojoule entalpi. För idealgas så ska alltså inre energin vara oberoende av temperaturen. Och då är det lätt att visa att då måste entalpin också vara oberoende av temperaturen. Försök att bevisa det, vi tar en rad. Det vill säga, det borde vara ett rakt streck här. Som temperaturen är på den här axeln, så om vi inte ändrar temperaturen så borde det inte ändras någonting här. Och det gör det inte heller så länge vi är ganska lågt tryck. Så under 3 bar ungefär så är det nästan ingen avvikelse från den här rätta linjen. Men kommer vi upp till högt tryck, kanske 40 bar, så börjar det bli lite vanskligt. Några procents avvikelse från den här rätta linjen. Och går vi ännu högre så blir det grovt fel att anta att entalpin bara beror på temperaturen. Felet i derivaten av H, som alltså är CP, är svårare att ignorera än felet i H självt. Så H ändras inte jättemycket här borta. Men eftersom lutningen här är noll, och så börjar den bli inte noll här, så är värmekapaciteten börjar bero ganska starkt på trycket när man går upp till högt tryck. Och det här var olika processer. En viktig process som vi kommer att prata mer om sen är konstant entropi. Och ett sätt att parametrisera den utan att veta vad entropi är att säga att
Tryck gånger volym upphöjt i något tal n är konstant för en visst n. Det är alltså en viss väg i processdiagrammet. Det betyder att P är konstanten genom V upphöjt i n. Så tänk dig gärna den kurvan. P är lika med konstant gånger V upphöjt i minus n. Försök göra en plott av den kurvan på din miniräknare eller någonting. Och där är alltså där n för just en konstant entropiprocess så är det lika med lilla k som är förhållandet mellan CP och CV. Och det här är något mätbart och vi kan slå upp det i tabeller. Så det här är ett exempel på en polytrop process och den kan vi börja räkna på nu trots att vi inte riktigt har förstått vad är det den betyder. Utan det ska vi återkomma till.